Den grafiska miljön i Linux-maskinen vi har skapat, den finns och den funkar, men vi kan göra livet väsentligt bättre för oss själva när vi vill använda den grafiska miljön genom att använda oss av installationen av Guest Editions. Så i vår Linux-miljö så vill vi installera Guest Editions bland annat för att ge en betydligt tajtare koppling mellan hårdvara och min virtuella maskin. Speciellt tydligt blir det här på den grafiska hanteringen av det hela. Så för att göra det där så startar vi igång en ny terminal. I min nya terminal så vill jag först uppdatera mig i datorn. Jag säger sudo apt-update för att se till att vi har det nyaste installerat. Och eftersom jag är sudo så behöver jag skriva, förlåt, jag har inte installerat sudo. Jag behöver bli root och lägga till mig själv i sudolistan. Så jag skriver su för att bli root, anger roots lösenord som vi satte till superhemligt. Inloggad som root skriver jag visudo. Det gör jag inte alls för det har vi inte installerat. Måste installera sudo såklart först. Sudo finns, så jag säger nano och filen som jag vill hantera är etc sudo rs. I den här filen så lägger jag till användaren Krille som ska vara rotanvändare. På det där sättet. Jag vill spara filen. Modify save buffer. Yes. Spara filen. Och om vi nu tittar på sudoers-filen så är Krille med i sudoers. Ctrl X för att avsluta det där. Så, nu vill jag se till att uppdatera mig själv. Så jag säger hoppar ut så att jag är en riktig användare. Sudo apt-update. Nu får jag frågan om lösenord och lösenordet är hemligt för användaren Krille. Sådär, nu är vi på banan. Nu vet vi att alla paket är up-to-date. Jag behöver installera några saker som gör att jag kan skapa så kallade kernel modules. För jag behöver lägga till lite saker i Linux-kärnan nämligen för att kunna installera Guest Editions på ett bra sätt. Så jag vill installera ett par paket. Jag vill installera Build Essentials. Build Essentials. Eller Build Essential heter det. Jag vill installera ett paket som heter DKMS. Och jag vill installera headrarna till Linux-versionen som jag kör just nu. Det gör jag genom att installera paket som heter Linux Headers. Men för att få reda på vilken version av Linux jag kör så kan jag antingen leta reda på det eller ännu snabbare. Jag skriver det som ett källskript. Jag skriver dollar och inom parenteser anger jag kommandot uname-r. Uname-r kommer att fråga systemet vilken version av Linux jag kör och därefter hämtar jag hem header-filerna till just den här. Så apt-installed, build essential, DKMS och Linux-headrarna. Enter på den. Naturligtvis, jag ska göra apt som är saker som bara en rotanvändare får. Så jag behöver skriva sudo för alltihopa. Sådär, flera stycken saker ska laddas hem. Så jag trycker på yes på den här frågan. Och laddar hem alla dessa paket som behövs. Så där, då har alla paket laddats hem. Och jag vill städa upp efter mig lite grann. Så jag säger sudo apt clean. För att rensa i ordning saker som kan ha blivit. Nu är jag lite färdig. Jag tar och stänger den här terminalrutan. Och vill nu lägga till Guest Editions. Jag under Devices i min meny här uppe finns ett alternativ Install Guest Editions CD Image. Trycker på den.
Här har vi hårddisken, eller förlåt, här har vi CD-skivan som har monterats. Och jag ska nu köra en fil här och den vill jag köra i min terminal. Så jag startar terminalen, skriver mount för att få se vilka hårddiskar som är monterade. Längst ner ser jag media CD-ROM är monterad. CD-media-CD-ROM. 0. Rensa skärmen. ls-al-color. 2 minustecken på den där. Så, här har vi filerna som då finns på CD-skivan. Nu vill jag installera det här. Så det jag gör är att jag säger sudo. Eftersom sudoanvändare behövs. Jag skriver sh för att säga till att det här ska tolkas som om det vore shell-script. Och filen som jag vill köra heter .slash, glömde jag ju. Vbox additions run är det jag vill ha. Jag högerklickar, copy. Och sedan högerklick och paste. Jag har ju mus nu så nu kan man använda den också. Fick jag med lite extra skräptext så jag suddar bort det där. Vbox Linux additions.run heter filen som jag ska köra. Det är ett källskript och av den anledningen har jag skrivit SH före. Jag vill inte att den ska spåna igång något nytt grafiskt fönster. Så jag ger flaggan NOX11 till det här också. Så sudo shell vbox linux additions.run och NOX11. Trycker på enter. Sudolösenordet för användaren Krille är hemligt. Den startar igång installeraren och lägger till guest editions för min virtuella maskin. I bakgrunden håller den nu på att för glatta livet bygga kärnmoduler som matas in i kärnan. Det här kan, precis som det står, ta en liten tur före det är färdigt. Så där, då var den färdig. Får information om att de här nya kärnmodulerna inte kommer att bli utbytta förrän systemet är startat. Så varför inte starta om systemet? Jag stänger av terminalen. Jag högerklickar och ejektar CD-skivan. Så där, jag kan nu trycka på min användare här uppe och shutdown och shutdown. Systemet stängs av. Och med systemet avstängt nu så går jag in under settings och display och ändrar zoomnivån tillbaka till 100%. Okej, och starta om systemet. Debian startar igång. Så där, nu är det dags att logga in igen. Krille och hemligt loggar jag in med. Så där, nu är datorn igång igen och jag har Guest Editions installerade. För att se den riktiga skillnaden så blir det nog tydligare om jag trycker under View och ser att det står här Full Screen Mode. Host F är Full Screen Mode. Vi trycker på Full Screen Mode. Här ser vi att på det här sättet ska helt Sonica systemet upplevas. Jag har nu fått min grafiska miljö i fullskärm och jag kan nu göra allt man förväntar sig kunna i en grafisk miljö. Under Applications exempelvis så finns alla mina applikationer. Jag kan starta en ny, vad ska vi ta? Vi tar en ny LibreOffice Writer-fil. Det är ett Office-paket helt enkelt. Så där startar vi igång LibreOffice. Allting tar lite längre tid första gången man kör det i vanlig ordning. Kan väl minska ner storleken lite grann. Jag blir nästan rädd när allting är så stort. Där. Här har vi LibreOffice igång. Här kan jag skriva massa text. Som man kan förvänta sig av en sån här miljö naturligtvis. Och här ser vi för övrigt hur systemet ser ut. Vi kan väl ta och titta lite grann under settings vad vi kan göra och så här. Alltså, här har vi olika inställningar vi kan göra. Vi kan använda speciella
skärminställningar eller om det är något med tangentbordet vi vill ändra på kanske. Så på det här sättet ser den här XFCE ut om vi väljer att installera den i grafiskt läge och i vanlig ordning så har vi webbläsare och allt möjligt på det sätt som vi skulle kunna tänka oss att det fungerar på. Så att installera en grafisk miljö och använda den, det är fullt möjligt. Och ni får en fortsatt trevlig dag. Själv ska sitta i det grafiska läget. Hej på sig!